International, ett grupp 3-lopp med 1,6 miljoner i samlad prissumma, varav 1 miljon till vinnaren. Det är klart. De är iväg. Samtliga kommer bra iväg. Till ledningen går nummer 7, Quality Guitar. På andra plats nummer 1, Appello Matt, får utvändigt om sig nummer 2, Peace and Carrots. Invändigt vid railsen som 4, nummer 3, Nonstop, har utvändigt om sig 9, Touch of Hawk. Avslutar fältet gör nummer 8, Theocritus. Första 400 på mycket måttliga 37,0 med 7 Quality Guitar, utvändigt 1 Appellometer. I ryggen på 7 Quality Guitar ser vi nummer 3 Nonstop, utvändigt nummer 2 Peace and Carrots. I mitten av fältet vid rail nummer 4 Volocat, som utvändigt om sig har nummer 9 Touch of Hawk. Vid kurva är på nummer 11 Condor, som finns utvändigt om 9 Touch of Hawk, invändigt vid rail sedan också nummer 6 Walzer Traum. 6 Walzer Traum har utvändigt om sig 10 Theatrical Award avslutar. Det gör nummer 8 Theocritus. Den andra fyringen på 32,1, fortfarande relativt måttligt tempo när vi går in på långsidan. Nu sätter nummer 1 Appellomät, visst tryck på nummer 7 Quality Guitar, följer med lätt i rygg på 1 Appellomät, gör 2 Peace and Carrots. Fortfarande bra med där framme, 3 Nonstop. Under avancemang 11 Condor försöker att följa med nummer 9 Touch of Hawk, som avancerar. Smyglöpning får nummer 4 Volocat, 6 Walzer Traum ligger och lurar. Nummer 10 Theatrical Award försöker nu att förbättra sig tillsammans med gästen 5 More Swells. 5 More Swells letar luckor där borta. 7 Quality Guitar börjar nu att chippa efter andan. Nummer 1 Appellomet har tagit över, jagas nummer 2 Peace and Carrots långt ut. Nummer 10 Theatrical Award mellan hästar nummer 4 Volocat. Här försöker också nummer 3 Nonstop. Det är nummer 1 Appellomet som har greppet långt ut, 10 Theatrical Award. Här kommer nummer 5 More Swells, invändigt vid rail nummer 3 Nonstop. Nummer 10 Theatrical Award, 5 More Swells har slagit 1 Appellomet. Det är nummer 10 Theatrical Award, 5 More Swells, invändigt 5 More Swells, Theatrical Award, 5 More Swells. Men det är hårt. Avvakta, spara era bångar. Målfoto.